Varmt välkomna till Aktiespararnas småbolagsdagar i Stockholm. Jag heter Bengt Söderberg och är er moderator. Och jag kommer att leda frågestunden efter presentationen. Och då kan ni som följer oss på nätet ställa frågor via chattfunktionen, sms eller e-post. Men nu är det dags för Aros Bostad. Ett bolag som arbetar med fastighetsutveckling i Storstockholm, Uppsala och Mälardalen. Och nu välkomnar vi dess CEO Magnus Andersson samt dess CFO Ken Wendelin. Välkomna. Tack så mycket. Tack för att vi får göra den här presentationen. Jag heter Magnus Andersson. Jag är vd på Aros Bostad. Och med mig kommer jag ha vice vd och CFO Ken Wendelin som kommer att vara med på länk. Så att jag kommer att gå igenom ett antal bilder och sen kommer jag lämna över till Ken och sen efter det så har vi frågestund. Då ska vi se om vi får den här att fungera. Så där, Aros Bostad då i korthet. Vi är en bostadsutvecklare. Vi är ju aktiva i Storstockholmsregionen och Uppsala. Det är vi ett bolag som grundades 2006, så att vi har funnits i lite drygt 15 år. Vår kärnaffär är bostadsrättsaffären, så vi utvecklar bostadsrätter och är inte aktiva i hyresrättssegmentet. Vår vision det är att genom att utveckla långsiktigt hållbara bostäder åt våra nöjda kunder så skapar vi den allra högsta möjliga avkastningen åt våra investerare. Och med det så vill vi kommunicera att vi har en långsiktig syn på bostadsmarknaden och våra kärnvärden det är trygghet, kvalitet och omtanke. Och med det vill vi signalera att vi är en bostadsutvecklare som levererar en bra kvalitet i våra bostadsprodukter. Inte bara i design och utformning och gestaltning utan även i ekonomin i de bostadsrättsföreningar som vi lämnar över till våra kunder. Kärnvärdet trygghet står för att vi arbetar mycket med att skapa trygghet i affären för bostadskunder när man köper en bostad av Aros Bostad. Vi har ett trygghetspaket som vi arbetar väldigt aktivt med. Vi har en marknadsgaranti och vi har en förseningsgaranti. Så vi arbetar för att verkligen skapa en trygghet för kunderna i deras bostadsköp. Och med det vill vi säga att vi kanske inte är den största bostadsutvecklaren, men vi är också en aktör som har en långsiktig syn på bostadsmarknaden med stark genomförandeförmåga. Det första kvartalet i år, det summerar den här presentationen, utgår från det första kvartalet i år. Och vi har haft en stark utveckling de senaste åren och även det här kvartalet var starkt för Aros Bostad. Totalt så har vi idag 623 bostäder i pågående produktion fördelat på 7 stycken projekt. Under kvartalet sålde vi 94 bostäder på bindande avtal. Det är väsentligt mycket mer än förra året där vi sålde 34 bostäder. Så vi har haft en stark försäljning. Och det innebär att vi idag per första kvartalets utgång har en bokningsgrad på ungefär knappt 70% av de bostäder som är i pågående produktion. Det som vi ofta lyfter fram när vi pratar om Aros Bostad, det är vår stora byggrättsportfölj. Vi har en stor byggrättsportfölj på drygt 4600 bostäder. Det är en byggrättsportfölj som är väl spridd över den geografi som vi är aktiva inom, Storstockholmsregionen och Uppsala. Och det är mark som är förvärvad tidigt. Vi har en specialitet i vårt bolag att köpa mark tidigt och själva utveckla detaljplaner och bostadsprojekt för att på så sätt skapa bra ingångsvärden och förutsättningar för god lönsamhet i våra bostadsprojekt. Den här byggrättsportföljen den är värderad per första kvartalets utgång till 6,6 miljarder och den inkluderar stora övervärden. Om vi går till nästa bild, ska vi se om jag får fram den. Det är lite eftersläpning tror jag i bilderna här. Bakåt. Bild nummer 3. Så, nu är vi på banan igen. Vi har en stark bostadsmarknad i Stockholm. Vi har under första kvartalet haft en bra försäljning som jag nämnde tidigare. Om man tittar på prisutvecklingen på bostäder i vår region som vi är aktiva i Storstockholmsregionen så steg priserna på bostadsrätter i Storstockholmsregionen med 3% och i centrala Stockholm med 4%. Det som sticker ut lite extra det är att småhusmarknaden har stigit extra starkt. Det är en mycket stark utveckling på småhusmarknaden och om man tittar
12 månader tillbaka i tiden så har priserna på småhusmarknaden stigit med 19%. Så vi har en stark trend på småhusmarknaden och fortsatt stark marknad på, även på bostadsrättslägenheter. Vi ser att det är framförallt tre faktorer som gör att vi har en stark bostadsmarknad nu. Dels så har vi en underliggande efterfrågan på bostäder generellt i Sverige och framförallt i Storstockholmsregionen. Boverket gör ju en prognos på att vi måste producera eller byggstarta 65 000 bostäder per år i Sverige. Och vi ligger en bra bit under det och har gjort så under ganska många år. Så vi har en strukturell efterfrågan på bostäder. Vi har också en lågräntemiljö och kommer ha så under ett antal år framöver. Och det vet vi är en väldigt viktig trend för våra kunder. Och den tredje faktorn, den är också viktig. Det är att vi har ett relativt lågt utbud av nyproducerade bostäder i Stockholm. 2017 hade vi en rekordstort antal byggstarter i Stockholmsregionen. Då startades faktiskt 64 000 bostäder. Men sen dess och i takt med att kreditrestriktionerna trädde i kraft 2017 och framåt så har antalet byggstarter i Stockholmsregionen fallit kraftigt. Vilket gör att vi idag faktiskt är i ett läge där vi har ett normaliserat utbud. Så vi har en marknad som drivs av ett relativt lågt utbud, en stor efterfrågan underliggande och en låg ränta. Sen har vi också coronaeffekter som vi tror påverkar marknaden och det vi ser som tydliga trender det är att prisutvecklingen på större bostäder stiger snabbare än prisutvecklingen på mindre bostäder. Och vi ser också att prisutvecklingen i ytterstadsområden utanför centrala Stockholm går snabbare än i centrala Stockholm. Och det tolkar vi som att våra kunder väljer att prioritera mer yta för pengarna för att möjliggöra hemarbete i större utsträckning. Och att man också i högre utsträckning är beredd att pendla till ett kontor som man kanske inte kommer att tillägna lika mycket tid på som man gjorde innan pandemin. Så att det är väldigt tydligt att större bostäder utvecklas väldigt starkt och som jag nämnde tidigare, det påverkar också småhusmarknaden som går extra starkt. Då ska vi se om vi går till bild 4. Vad gäller då försäljningen för vår del så hade vi under årets första kvartal 5 stycken projekt under försäljning. Vi sålde, som jag sa tidigare, då 94 bostäder på bindande avtal jämfört med 35 samma period föregående år. Så det var en kraftigt ökning i antal enheter som såldes. Vi uppnådde under kvartalets slutsålt i 2 projekt. Det är Link Järva Krog som vi har färdigställt i Solna. Och vi sålde även slut i Nockebyn, ett projekt som vi har genomfört i Bromma under det första kvartalet. Under det innevarande kvartalet så uppnådde vi också slutsålt i projektet Milstena i Täby, vårt första radhusprojekt. Och vi har nu faktiskt den här veckan också pressmeddelat att vi har slutsålt på vårt projekt Ordonansen på Gärdet. Det vi också gjorde efter periodens utgång det är att vi säljstartade ett nytt projekt för oss i Sundbyberg som heter Fabriksparken. Det är säljstartat med bokningsavtal under april och där har vi haft en stark efterfrågan och en väldigt hög bokningstakt. Så det är helt tydligt för oss att vi är inne i en stark bostadsmarknad nu som vi tror kommer att hålla i sig under kommande år också. Läser man vår årsredovisning och framförallt vår kvartalsrapport för det första kvartalet så ser ni till höger i bild att vi redovisar ganska tydligt dels försäljningspriserna i snitt som vi har och den belåning som vi har i bostadsrättsföreningarna. Och även snittytan i de bostäder som vi säljer fördelat på småhus och lägenheter. Vi har då, som jag nämnde tidigare, någonting som vi lyfter fram mycket när vi pratar om Aros, det är vår byggrättsportfölj. Att ha tillgång till fastigheter och byggrätter för framtida produktion är en väldigt viktig del i bostadsutveckling. Vi har en affärsplan där vi siktar på att öka vår produktionsvolym till 800-1000 bostäder i pågående produktion och det tar sikte på 2023. Så att idag ligger vi på drygt 600 bostäder i pågående produktion och vi ser att det är fullt rimligt för oss att kunna öka för att nå den ambitionen. Under kvartalet så adderade vi en affär till vår byggrättsportfölj och det var ett projekt i Bärlinge där vi köpte byggrätter för småhusproduktion. Det är ett steg ytterligare i vår satsning på att öka mängden småhus som vi har i produktion. Och det är ju helt i linje med den utveckling vi ser på marknaden där småhusmarknaden går väldigt starkt. Det som också är värt att nämna kring byggrättsportföljen är som sagt att vi har ett stort övervärde i vår byggrättsportfölj som idag är värderad till 6,6 miljarder och det övervärdet uppgår till ungefär 1,7 miljarder
vilket man inte kan se i vår balansräkning i och med att vi har IFRS-redovisning. Men det kommunicerar vi också i vår kvartalsrapport. Den här bilden visar då hur vår byggrättsportfölj är geografiskt fördelad. Och som jag nämnde så är vårt geografiska fokus det är Storstockholmsregionen och Uppsala. Vi har enligt vår affärsplan där vi siktar på att fortsätta växa så har vi under de senaste åren breddat vårt geografiska avtryck i Storstockholmsregionen. Vi har en ambition om att vara kvar i Storstockholmsregionen. Vi ser att det finns mycket rum för oss att växa här. Och det har inneburit att vi har sökt oss utanför de centrala Stockholm till närförorter och även ytterförorter. Under förra året så förvärvade vi byggrätter, ungefär 1700 byggrätter, och vi etablerade oss i Vallentuna som ett exempel där vi gjorde ett stort förvärv av framtida byggrätter för småhus. Vi kom in i Årsta där vi har en markanvisning från Stockholms stad, och vi har också gått in i Sundbyberg som är en ny kommun för oss med projektet Fabriksparken som vi nu står inför att starta. Och vi har också gjort ett större förvärv i Huddinge, ett projekt som vi också avser starta under året. Men vi har då per slutet av första kvartalet 7 stycken projekt i pågående produktion. Det är dels ett projekt i Danderyd som heter Invernesshöjden, där vi nu slutför den första etappen om 86 lägenheter, och vi kommer att starta den andra etappen efter sommaren. Link Järva Krog som är projekt nummer 1 i bild här, det är ett projekt som vi också färdigställer nu under första halvåret i år. Det är slutsålt, inflyttat och klart. Projekt nummer 2 längst ner till höger i bild, det är Nockebyn som vi har färdigställt eller kommer att färdigställa under första halvåret. Ett projekt i Bromma som också är färdigställt, inflyttat och klart. Projekt nummer 6 är Ordonansen på Gärdet som vi har i full produktion, förväntad inflyttning under nästa år, och det är nu per förra veckan också slutsålt. Projekt nummer 5 är Milstena i Täby. Det är vårt första renodlade småhusprojekt i vår satsning att bygga mer småhus, och det är också ett projekt som har inflyttning under året. Vi börjar med första inflyttning i augusti i år och det projektet är slutsålt. Och under kvartalet så startade vi projekt nummer 7 som är Vigby Ängar i Täby kommun, där vi startade första etappen under första kvartalet. Och där kommer vi att dra igång husentreprenaden efter sommaren. Och det sista projektet i den här bilden det är O2 Orminge som är projekt nummer 4 längst ner till höger i bild. Det är ett projekt i totalt 270 lägenheter fördelat på 3 etapper där vi har slutfört den första etappen. Och nu håller på med inflyttning och färdigställande av den andra etappen, och vi kommer också att starta den tredje etappen i början på nästa år. Som jag nämnde så har vi en ambition om att fortsätta växa. Vi har ett volymmål på 800 till 1000 bostäder i pågående produktion. Det tror vi att vi kommer att kunna uppnå i de närmaste åren. Vi har varit på en tillväxtresa de senaste 5 åren och avser fortsätta växa. Vi hade som sagt under årets första kvartal 7 projekt i pågående produktion, totalt 623 bostäder fördelat på 5 stycken kommuner då i Stockholmsområdet. I produktion startade, som jag nämnde tidigare, första etappen av vårt projekt Vigby Ängar i Täby kommun genom att starta markarbeten, och vi kommer att starta själva husentreprenaden efter sommaren. Och vi gjorde också ett förvärv under första kvartalet som jag nämnde på de 60 byggrätterna i Bärling utanför Uppsala. Och det är då för tilltänkt småhusproduktion där vi beräknar att vi kan komma igång med projektet om ungefär 2 år. Och efter periodens utgång så tecknade vi också ett totalentreprenadsavtal med MVB Öst för att starta vårt projekt Fabriksparken som vi säljstartade i april. Och vi beräknar att kunna gå igång med produktionen och det projektet efter sommaren. Och sist men inte minst har vi också fortsatt växa vår organisation. Vi är idag 29 anställda på Aros Bostad, och vi har gjort 2 nya rekryteringar av en projektchef och en projektutvecklare för den framtida tillväxten. Och jag tänkte här lämna över till Ken som ska finnas på länk. Okej, jag utgår från att ni hör mig. Om inte hör någonting annat så får ni se till från kontrollrummet. Ni får gärna hjälpa mig också och byta bild när jag säger till. Men med det sagt, låt oss titta på den här bilden som ni ser framför er just nu. Den bilden visar då vår resa som vi varit på inom våra bostad. Vi har sedan 2006 hållit på med bostadsutveckling.
Och på den tiden så hade vi en affärsidé som var relativt lik flera andra av den nya generationens bostadsutvecklare. Det vill säga att vi tittade på gamla kontorsfastigheter och förvärvade sådana, konverterade dem till bostadsfastigheter. Skillnaden från vår del var ju att vi då kanske inte hade kapital utan vände oss istället i det tillfället till family office eller institutionellt kapital för att vara med oss i fondstrukturer och investera i dessa projekt. Och det har gjort att vi kanske har en annan inriktning lite grann än våra moderna konkurrenter. Vi arbetar fortfarande då just nu med aktiva fonder i form av Aros Bostad 3 och Aros Bostad 4. Där vi har då stora institutionella investerare i de fonderna tillsammans med oss. Och bakgrunden till att vi arbetar med de här fonderna, den är mångfacetterad. Den ena är att när vi är en liten bostadsutvecklare kan vi genom fondstrukturerna arbeta som en större bostadsutvecklare. Vi får en större storlek på vår balansräkning vi kan jobba med i de här strukturerna. I våra två aktiva fonder idag, Aros Bostad 3 och Aros Bostad 4, har vi exempelvis då 1,7 miljarder i eget kapital. Vilket då gör att vi kan genomföra en ganska bra mängd bostadsutvecklingsprojekt trots vår egna lilla balansräkning. En annan variabel som har varit fördelaktig för oss att ha de här strukturerna, det är att vi har då fått en management fee från fondstrukturerna eller förvaltningsarvode. Man kan likställa det med vad våra konkurrenter gör idag då de förvärvar förvaltningsfastigheter för att få ett driftnetto och kassaflöde. Vi slipper låsa pengar i förvaltningsfastigheter utan får samma kassaflöde från våra fonder istället och kan då därav arbeta med det kapital vi har i vårt bolag till att låsa fler affärer, komma i mål med dessa, driva detaljplan, utveckla dem, sälja dem och skapa bra avkastning till våra investerare utan att göra krav på eller avbön på de höga avkastningsnivåer vi har lovat våra investerare. En tredje variabel med de här strukturerna vi har på plats, det är att vi kan faktiskt ta oss an större projekt. Vi kan diversifiera risk på ett helt annat sätt än vad vår egen balansräkning skulle kunna medge. Hittar vi något som är riktigt stort och skulle vara väldigt attraktivt men alldeles för ambitiöst för vår egen situation, vår ekonomiska och finansiella ställning, så kan vi dela den risken med våra institutionella investerare i våra fondstrukturer. Och då pratar jag om att dela finansiell risk, förvärvsrisk, transaktionsrisk, försäljningsrisk och genomförande risk. Och få ner det på en sådan nivå att vi ändå kan få ihop kalkylen. Vi kan få finansieringen på plats från bankerna. Vi kan få genomförande på plats med en extern utvecklare som bygger åt oss. Och vi kan få försäljningen igenom med tanke på att vi är en etablerad aktör som faktiskt kunder vågar köpa lägenheter av. Så är faktiskt inte alltid fallet och har inte varit de senaste åren för många bostadsutvecklare. Det är resan vi varit på idag och vi är nu fortsatt i en utvecklingsresa. Vi kan vända till nästa bild för att fortsätta den berättelsen. Och då är det så att här ser ni vår byggrättsportfölj idag. Byggrättsportföljen, det är det centrala för en bostadsutvecklare. Det är råmaterialet som vi ska stoppa in i vår produktionsfabrik kanske man kan säga. Och för oss handlar det om 4600 byggrätter. I stort sett bara fokuserade på Stockholm. Vi har lite exponering mot Uppsala. Men annars är det här enbart i Stockholm. Och den här bilden visar byggrättsportföljen fördelad på tre cirkeldiagram. Där den första bilden visar vilka geografiska delområden vi är aktiva inom. Det andra cirkeldiagrammet visar vad eller var i en detaljplaneprocess dessa byggrätter återfinns. Och den tredje bilden, eller tredje cirkeldiagrammet visar i vilken legal struktur de här byggrätterna återfinns. Låt oss börja längst till vänster. Och där ser vi den geografiska fördelningen av vår byggrättsportfölj. Och då kan man säga så att historiken kring Aros och vårt namn skvallar ju lite grann att vi kanske kommer från östra Aros eller västra Aros. Östra Aros i Uppsala, västra Aros i Västerås. För vår del är det Västerås där vi började vår resa och genomförde tre projekt. Därefter så har vi sedan dess utvecklat projekt enbart i Stockholm. Av den enkla anledningen att vår affärsmodell har fungerat bäst i en sådan marknad. Vi får bäst avkastning för investerat kapital helt enkelt. Stockholm som marknad är stor. Det finns ett utbud som inte på något sätt matchar efterfrågan. Och för vår del så har det funkat väldigt bra med de här strukturerna vi har haft på plats med institutionella investerare som vill ha haft en exponering mot denna geografi som är väldigt svår att få isolerad. Du kan köpa JM eller någon annan aktie, men då får du mer ett Sverigeindex av bostadsutveckling. Men där mycket av värdet faktiskt är kring det som bygger upp det BNP i Sverige, det vill säga Stockholmsregionen. Där är det väldigt svårt att få en explicit exponering mot, vilket vi har kunnat erbjuda. Tittar man då var vi klev in någonstans har varit väldigt mycket innerstan initialt. För vår del har Gärdet varit vår primärmarknad.
Vi har genomfört 3 projekt där och vi har vårt 4:e projekt igång. Det är det som Magnus nämnde blev slutsålt här alldeles nyligen. Så i och med det har vi sålt ungefär 500 lägenheter på Gärdet i nyproducerade bostäder. Därefter har vi migrerat tidigt ut i kranskommunerna runt innerstan. Och för vår del har det varit väldigt mycket fokus på områden där det har varit svårt att få tag i mark att bygga bostäder för. Av den enkla anledningen att där är inte utbudet så stort och konkurrensen inte så stor. Och skulle vi komma igenom där med bostadsrätter så har vi något unikt på marknaden. Vi får ett monopol i tid och rum kanske man kan säga. Där har vi fokuserat väldigt mycket på Danderyd där en stor del av vår portfölj återfinns idag. En annan favoritmarknad är Täby och då har vi valt att inte vara i de nybyggnadsområden som finns, exempelvis Täby Galopp. De hoppar vi gärna över, våra konkurrenter får gärna vara där. Då tittar vi istället på mikroområden där vi är ensamma. Till exempel kan det vara ett bostadsområde där det finns fina villor, men det är svårt att få tag i en lägenhet eller en bostadsrättsförening i mindre dimension som kan fungera som en succession in i det här området så man kan komma åt geografin. Närområdet, miljön, man kanske inte har råd att betala för en villa, men en lägenhet i det här området kan man ha råd i och kan göra en bostadskarriär på det sättet och komma åt skolorna och sådant man vill komma, få tag i helt enkelt. En annan del i den här byggnadsportföljen är att vi har valt att börja arbeta med industriellt byggande med prefabricerade moduler helt enkelt. Och det är någonting vi har kommit ganska långt i. Vi har ju en organisation på plats och vi har faktiskt till och med vikt ungefär 20% av vår byggrättsportfölj genom ett par transaktioner under de senaste åren för att komma igång med det här. Och för vår del kan det vara så som exempelvis geografin Huddinge eller Vallentuna i dessa fall. Vi går till cirkeldiagrammet i mitten och då ser vi egentligen en av de grejer vi arbetar väldigt aktivt med. Det är att förvärva mark tidigt och sen driva detaljplan. Vi har hållit på med det här i 20 år och känner att vi är duktiga på att driva detaljplan. Vi vet vilka risker det innebär och sannolikheten för att lyckas hur man ska prissätta den i en affär. Och just nu så är det som så att vi har en stor del av vår byggrättsportfölj har då kommit i en situation där detaljplanen har vunnit laga kraft. Och vi är där av i en uppskalningsfas där vi kommer att komma igång med allt fler projekt löpande nu framöver. Tittar man på hur det hade sett ut i vår balans och resultaträkning för säg 2-3 år sedan så hade vi nog bara haft 1 eller 2 projekt igång. Just nu i talande stund har vi 7 projekt i pågående produktion. Om man tittar på vad som kommer i höst så kommer vi produktionsstarta 5-6 nya projekt enligt Q1-rapporten som ni kan läsa. Den här uppskalningsresan är den vi är på just nu. Och det är naturligtvis en av anledningarna till att vi nu faktiskt är ute och ska börsnotera våra stamaktier. En annan del av den här resan och anledningen till noteringen av våra stamaktier som kommer, det är sista cirkeldiagrammet på den här bilden där man visar var någonstans våra byggrättsportföljer återfinns eller våra byggrätter återfinns idag. Historiskt sett har vi gjort väldigt mycket i joint venture-strukturer eller i fondstrukturer och det har varit en väldigt bra resa för oss. Det har gjort att vi har kunnat växa snabbt. Vi har fått avkastning på vår investering. Men det har också gjort att vi har delat med oss väldigt mycket av vinsterna vi har skapat. Under den här perioden vi har gjort de här givestrukturerna och fondstrukturerna har vi faktiskt haft möjlighet att förvärva projekt i egen balansräkning. Och det har varit mindre projekt och då pratar jag mer om markområden där vi har drivit detaljplan på. Och i takt med att ett projekt har blivit färdigt och vi har delat på vinsten i ett joint venture så har vi återinvesterat våran del av vinsten i nya markområden. Och i takt med att vi har vuxit och hållit på med det här 20 år så är det som så att över 50% av byggnadsportföljen idag är våran egen. Och det hade varit naturligt för oss att resa 50 fond eller 6:e fond i det läge vi är idag med våra fondstrukturer. Men nu har vi faktiskt tagit beslutet att vi kommer inte göra det. Utan framåt handlar det om att bygga mer projekt i egen balansräkning. Öka substansvärdesbyggandet i vår egen balansräkning. Och därigenom också då bredda vår aktieägarbas genom att lista våra stamaktier här framöver. Vi kan gå vidare till nästa bild. Det här är ett snabbt ögonblicksbild på vår resultaträkning. Jag tänkte inte gå in i detalj på den utan bara nämna några korta ord. Det är som så att vi arbetar med ramverket IFRS som alla bostadsutvecklare gör som är stora börsnoterade och även sådana som är på väg in på börsen. IFRS har ju drivits av olika instanser, bland annat har Finansinspektionen drivit en tes att man ska arbeta med vad man kallar för completed contract. Det vill säga att man inte redovisar någon vinst i ett projekt förrän projektet är helt färdigt. Det har marknaden tyckt generellt sett varit felaktigt för så skapas inte värden i ett projekt.
utan det är ju mer i den betraktelsen att man ska arbeta med en successiv vinstavräkning. Det vill säga att allt eftersom man investerar i projektet så ska man lyfta upp en konservativ del av vinsten. Och det har inneburit att JM nu har följt då Finansinspektionen och man ska då mötas i domstol för att få till fram då en slutsats om hur man ska arbeta med den successiva vinsträkningen framöver. Men fram tills dess så arbetar de stora utvecklarna och så även vi med dels att redovisa enligt IFRS, completed contract det vill säga, och dels att visa då segmentsrapportering där då vinsten byggs upp successivt i takt med att man investerar i ett projekt. Och för vår del, precis som våra konkurrenter, så är det successiv vinstavräkning vi följer upp bolaget på, och det är det som vi anser är centrala och mest rättvisande sätt då man ska förstå bolagets framväxt. Men med det sagt, om vi då tittar på resultaträkningen, så vill jag bara nämna några snabba ord så kan ni på egen kammare gå igenom den mer i detalj. Men för att förstå den fullt ut så är det som så att nettomsättning för vår del, det är våra kommande egna projekt. Här i det här kvartalet, Q1, så har vi ett första eget projekt som ligger där inne initialt. Men vi har också våra förvaltningsarvoden i våra fonder finns också med under rubriken nettomsättning. Resultat från intresseföretag, det är våra ägarandelar i våra joint venture-strukturer och även i våra fondstrukturer. Övriga intäkter, det är hyresintäkter från förvaltningsfastigheter vi har. Vi har några förvaltningsfastigheter främst i Danderyd och Täby som är uthyrda till hyresgäster och de genererar då pengar in till oss på kvartalsbasis. Övriga omkostnader eller övriga kostnader, det är våra kostnader för vår personal och kontor och det som krävs för att ha personal igång helt enkelt, datorer och så vidare. Och sen så är det som så att vi har då finansiella poster. De finansiella posterna för oss, de är kopplade till att vi har en lite lån på våra förvaltningsfastigheter. Som då genererar ränta. Och i det här fallet ligger den ungefär på 2 miljoner på årsbasis eller 500 000 på kvartalet. Och det sist då genererar periodens resultat. Och det är väl egentligen de variablerna jag vill att ni ska med när ni tittar på resultaträkningen så ni förstår vad som döljs under varje rubrik. Låt oss gå på sista, nästa bild. Och balansräkningen är också kondenserad så som bostadsutvecklare. I vår balansräkning har vi anläggningstillgångar. Det är ju då vårt ägande i våra fondstrukturer och givstrukturer som dolts eller som återfinns där under. Projektfastigheter och pågående arbeten. Det är markområden eller de här fastigheterna vi äger där vi driver detaljplaner idag. Men detaljplanen inte har vunnit laga kraft och vi har inte börjat bygga. De finns på den raden. Likvida medel. Ungefär en kvarts miljard. Ja, det talar ju sitt tydliga språk vad det handlar om. Det är ju vår krigskassa som vi använder för att kunna göra bra affärer. Och övriga omsättningstillgångar, det är bland annat checkräkningskredit och sådana kortsiktiga likvida medel helt enkelt. Passivsidan av balansräkningen, den är ganska enkel. Vi har då ett eget kapital på cirka 670 miljoner kronor. Och därtill har vi långfristiga och kortfristiga skulder. Och de lång- och kortfristiga skulderna är främst lån på våra förvaltningsfastigheter som vi äger i Danderyd och Täby. Och det ger då en balansomslutning på cirka 800 miljoner kronor per Q1 i år. Vi kan gå till nästa bild. Resan vi har varit med om som liten utvecklare, den har gått ganska snabbt. Beror på vad man jämför med naturligtvis. Men vi har arbetat i 20 år. Och att vara en liten entreprenöriell bostadsutvecklare innebär att man är titt som tätt i beroende av expansionskapital. Flera av våra kollegor har varit väldigt snabba med att börsnotera preferensaktier, stamaktier eller gått och emitterat obligationer. Vi har valt att vänta med den resan tills vi har en mer stabil grund att stå på. För vår del har vi hittat vårt expansionskapital genom att vända oss till våra institutionella investerare som har varit med oss i våra joint venture-samarbeten eller i våra fondstrukturer. Och det är av den enkla anledningen att de har varit väldigt nära oss. De har sett hur vår affärsmodell har fungerat, vilka värden vi kan skapa för våra aktieägare. Och därigenom har det varit betydligt mycket lättare att komma i mål med en syn på vad bolagsvärdet är och skapat en möjlighet för dem att kliva in i vår balansräkning. Så har fallet varit med våra vänner från LMK som är ett stort family office i Sverige som äger våra delar av vår preferensaktie och som äger stamaktie idag. Så har fallet också varit med
Merlinum, som också är ett annat family office som har varit med oss under många år. Merlinum har exempelvis investerat i våra två aktiva fonder idag, Aros Bostad 3 och Aros Bostad 4, men äger också stam, aktier och preferensaktier. Och det senaste exemplet på investerare som har varit med oss i våra fonder och sedan investerat i vår balansräkning är Första AP-fonden, som sedan 2 år tillbaka tog klivet över när vi behövde mer kapital för fortsatt expansion av vår verksamhet. Och äger idag 20% av vårt bolag och är den största externa ägaren av Aros, näst efter våra grundare. Vi kan byta till nästa sida. Och där vi står idag i bolaget är precis som Magnus säger. Vi har en byggrättsportfölj som är förvärvad off-market. Det vill säga vi spenderar oerhört mycket tid på att hitta rätt projekt att förvärva. Vi tar på oss detaljplanerisk. Vi köper inte någonting i strukturerade byggprocesser. Vi är tråkigt snåla med den biten, utan värdeskapandet ska vi skapa inifrån så att säga. Och det tar tid att göra det. Man måste jobba med det länge. Men vi har hållit på med det här. Våra 30 projekt som vi har i vår byggrättsportfölj idag skapa förutsättningar för oss, eftersom vi har gnetat, att generera avkastning inte bara när det är bra tider som nu, men också när det har varit tuffare tider som historiskt 2017-2018, när ni kunde läsa om brobadet i bostadsutvecklingssegmentet. Under den perioden levererade vi fortsättningsvis över 30% avkastning i våra projekt. Men det är av den enkla anledningen att vi gnetar när det gäller hur vi gör förvärven. Det är de förvärven som är centrala, som man skapar som en hedge kan man säga, för att generera bra avkastningar även i tuffare tider. Vi har nu en situation där vi kommer inte att resa en ny fond, utan vi kommer då att expandera vår egen balansräkning. Och vi kommer utveckla mängden projekt i egen regi. Och mot den bakgrunden har vår styrelse då fattat ett beslut att vi ska notera vår stamaktie. Idag är faktiskt första teckningsdagen i vårt erbjudandeperiod som sträcker sig ända fram till den 14 juni. Den 16 juni är ambitionen att vi ska notera då och vår stamaktie på Nasdaq First North och förhoppningsvis då ringa i klockan. Vi kommer ta in ungefär 300 miljoner kronor och de 300 miljoner kronorna är avsedda då för framåtriktade affärer. Byggrättsportföljen som det ser ut idag avslutningsvis räcker någonstans 5-6 år. Det är våra insatsvara. Och vad vi gör nu då väldigt tydligt är att vi tittar på förvärv som då ska generera projekt som vi kan börja bygga 4, 5, 6, upp till 10 år fram i tiden. Så det är Aros Bostad i ett nötskal kan man säga. Jag stannar där så kanske vi ska öppna för eventuella frågor. Tack för en väldigt intressant presentation. Men jag tror tyvärr vi har gått utanför tiden här så att jag får... Ja, precis. Men det var en väldigt intressant presentation. Jag får tacka så mycket för den. Och så ska vi